har samlats på Vetterling Gallery i Kungsträdgården i Stockholm med anledning av Dina Isæus-Berlin som sitter här bredvid mig och presenterar nya målningar. Vårt samtal spelas in och vi är också live. Så nu tar vi en session här och säger hej till alla er som lyssnar på oss online. Tack så mycket. Jag heter Jenny Danielsson. Jag har förberett ett samtal som kommer ta ungefär 30 minuter. Men givetvis så kommer det finnas mer att fråga efteråt. Så ni som lyssnar online, skriv så tar vi upp era frågor sen. Och ni som är här, ni ska få möjlighet att ställa era egna frågor. Dina, det här är din andra solutställning i galleriet. Hade du det här roligt i åtanke när du gjorde målen? Nej, jag hade faktiskt inte det. De här är gjorda för ett utrymme på konstverk som i slutet av ett år med väldigt vackert ljus som kommer över från takfönstret. Och jag hade en bild av att man skulle röra sig i den här korridoren och möta den första målningen, se dem på långt håll. Och det är den här målningen som heter See for Yourself. Men sen så hände corona och de sa konstfack att i och med att det här utrymmet är i lokalerna så får ingen komma dit. Du får helt enkelt bara vara för student på skolan. Så då började jag leta andra utrymmen. Och det var Lo som sa varför har vi inte här? Det finns tid ungefär samtidigt som du skulle haft det. Det är samtidigt som plats hake, det är ett fint antal och då så är det självklart en bra idé. Och det är lite samma att jag fick i alla fall det här mötet. Okej, man får se den här lila först och sen blir det istället en liten snurr. Så det känns ändå väldigt bra. Utställningen kallar du The Spirit Manual. En synonym till manual skulle vara en instruktionsbok. Pekar den titeln på att de här målningarna är en slags anvisningar kanske? Ja, vi hade som en vision av en manual eller en instruktionsbok som var helt ineffektiv, som inte gav några tydliga svar, utan som var för mig fyllda. För mig är de här tre principer och jag har tänkt på dem. Jag har funnits med mig när jag gjort dem, men jag vill inte att det skulle vara lättläst, jag vill inte att det skulle vara självklart att man förstår vad jag menar, för att alla har såklart sina egna svar och sina egna principer som de tror på. Så jag ville på något sätt att målningen skulle vara som en kapsel av det jag trodde, eller som var viktigt för mig helt enkelt. Men att jag vill inte skriva dem på näsan, och mitt språk är ju också icke-verbalt. Jag är målabstrakt, jag sysslar inte med språkfrihet på det sättet. Så att jag tyckte att det var roligt med en instruktionsbok som var under att läsa. Men så vi har utställningen har exam, och sen så har varje individuell målning titlar. Och sen det du ger, det är ett citat från taoismens utgående. Är taoismen någonting som du praktiserar, inspireras av eller? Ja, alltså den här Tao Te Ching har jag läst den i väldigt många olika översättningar under många år. Försökt förstå den. Det går nästan inte att förstå, men den ger riktlinjer ibland. Ibland så är det skämt nästan. Den är extremt kritisk. Och det är typ därför jag har fastnat för den. För den är som ett konstverk, tycker jag. Och varje översättning kan säga helt olika saker. Men det fångar någonting som jag har... En approach som jag själv har haft när jag målar i ateljén upptäckte jag sen till ganska överens med några av de här taoistiska tankegångarna. Så när jag märkte det, det började egentligen genom sen, att det var någon som sa det här är väldigt sen, det är så som du pratar om hur du arbetar i ateljén, hur du vill vara inför att börja måla. Men sen så när jag gick in i sen så tänkte jag, men vänta nu, det här kommer från taoismen, det här är källan. Och det är någon slags en följsamhet som för
aldrig, jag gör filosofi, men det, det finns inga regler som är tydliga, det finns inget, jag ska alltid göra så här, utan det är mer en hörsamhet inför det som är, och att i just den stunden göra det som passar just då, och inte ha några slags stela, du ska alltid på det här sättet, du ska alltid göra det, utan mer hitta vad är ditt blod, följ det i stunden. Och det, det kan jag känna att när jag målar så är det ett förhållningssätt som leder mig till mina ställen. Jag släpper min ursprungsidé som är för mig på ett sätt stel och istället följer målningen i vad händer. Jag hamnar på nytt ställe. Jag följer efter. Och där, då hamnar jag i förvånande eller överraskande situationer med det jag vill åt. Så det är som blir ett verktyg. Just det, för du har å ena sidan så är måleriet flödande, snabbt. Och så finns det en del av det som är oerhört klurigt och detaljerat. Hur arbetar du med det? Jo, det första, så den första initiala delen, det är den här rörelsen. Och där går jag åt en slags nerv. Jag vill hitta en rörelse som förvånar mig och som ger mig energi. Jag tror att jag ska förmedla energi. Jag vill känna min egen arbetsrörelse när jag ser den. Och det går väldigt snabbt, som jag fungerar om flera gånger. Jag hittar precis en, nästan att jag blir förvånad. Jag går i det här. Och då väntar jag. Och i delar, då måste jag vara väldigt just utan idéer, utan förväntningar och föreställningar. Jag måste vara tom och inte bry sig. Det handlar om att jag inte ha för mycket liksom, förväntan uppladd inför att jag ska börja måla den här stora vita MDF-en som jag har. Jag måste vara liksom, ja, nu kör jag. Det är liksom det bästa läget. Jag kan vara liksom, avslappnad i det. För är jag stel och mer förväntad, då kommer jag synas. Då är jag stel. Ser huvudet, stel i kroppen. Liksom. Men sen, när jag har hittat, då kan jag vara hur till som helst. Då kan jag gå över och referera med konstnärer. Jag kan ta en bild på min telefon och säga, ska jag vara här för? Då har jag inga skrupler med hur jag kan gå vidare med målningen för att göra den till allt den kan vara. Liksom. Är du ensam då? Lyssnar du på musik? Ja, jag lyssnar på P2. Som du går på som en bus. Är du alltid ensam? Ja, absolut. Det är väldigt viktigt att inte ha nyttorik på sig. Då blir man också stel. Jag tänker, ofta så gör man ju en distinktion mellan figurativt och abstrakt måleri. Är det en åtskillnad som spelar någon roll för dig? Nej, egentligen inte. Det är inte så att jag tänker vad jag måste tillvara i den abstrakta eller någon av svärden. Alla sådana här regler blir på något sätt begränsande. Men samtidigt så eftersom jag försöker hålla mig undan för tydliga narrativ, vill inte att man ska halka in sig, åh, den gubbe. Eller jag vill inte att göra det så lätt för hjärnan på något sätt. Inte säga att man är lätt, men jag försöker att ha ett språk som tar lite tid för ögat att uppfatta vad det är. Och om jag sätter en symbol som är väldigt man direkt förstår och associerar, då blir det ett annat berättande. Jag vill att det ska ta lite tid för blicken att ta in. Och det tycker jag, för mig händer det i alla fall när jag inte arbetar figurativt. Så det är därför det ofta inte blir, ja, men å andra sidan kuber är väldigt figurativa. Så jag menar, det är väl också en fråga. Men alltså, har du ofta en idé när du jobbar med målning om hur den ska presenteras? Jag tänker på de här tre. Vad är självklarheten de skulle visa tillsammans? I så fall skulle du kunna kalla dem att de är i en serie. Ja, de här är ju gjorda. De är tänkta tillsammans. De har speglat varandra. Det här kulor som kommer igen. De har vibrerat varandra. Och jag visste att det skulle vara tre målningar.
jag visste jag hade en idé om de här tre principerna som går också ett, två, tre, är det ordning också. Så de här har alltid varit som en tänkt som en tid. Men den, och sen hade jag också någon slags föreställning kanske hur de skulle bete sig gentemot varandra, men sen är det bara att dra dem iväg och bestämmer sig själva. Så att jag har ju inte helt, jag har ju inte kontroll. Den här initiala idén, den är ju just någonting som jag sen måste släppa när jag börjar, så får det hända vad som händer liksom. Så att det är din, jag har både kontroll och jag har också inte kontroll. Vill du säga någonting om liksom 1, 2, 3 ordningen på dem? Ja, det här är den första, säger på utställd. Det här är den andra, du sålde något lite grann. Och den sista är gula som är den 2. Den är act slash don't. Den och mig tror jag tycker ju att, jag tycker att det är väldigt uppenbar. Alltså jag tycker att det gav väldigt mycket information i titlarna, men det är inte att det är så. Och jag tycker också att jag vill inte styra för mycket. Så jag, jag lämnar med de titlarna, för de, de tycker jag är väldigt informativa. Och de är alltså målade också, den först och sen den? Ja, alltså den här är först. Sen målen. Men sen så när den är klar, fortsätter jag lite den. Så att, ja, men jag säger, den, det är, på ett sätt är det 1, 2, 3, men den där är senast färdigställd kan man säga. Men arbetar du alls med liksom förstudier, teckningar, finns det förlag? De här gemensamma formerna. Det här, jag hittade den här, just eller hittade inte, det är ett väldigt vanligt mönster, men jag fick idén när jag såg ett antikt golv som var i det här mönstret. Så det, där var den liksom, där föddes den idén till den här målen. Och sen så, ibland så gör jag väldigt det är ungefär så, för att kunna få en känsla för kondition. Men det är aldrig så att jag skissar upp och säger att det ska vara så här. Alltså jag måste ju, den här rörelsen, den måste ju vara spontan för mig. Och då, jag kan inte vara spontan, jag har planerat för mycket. Så jag kan planera lite, jag kan ha en känsla för ungefär komposition, stor komposition. Den här gula har jag en linje i mitten, den är grunderad. Och när den var grunderad, då kunde jag inte undo, den var det. Samma sak med de här mönstren. De bestämde jag, så gjorde jag dem. Och sen var jag bara att hålla sig på dem. Så grunderingen som jag bestämde innan, ibland har jag ingen grundering som er som bestämmer. Men när jag väl gör det, och alla de här tre har en grundering som är förutsättningar, en start. Och den är men inte mer än de här miniskisserna. Men har du liksom ett litet arkiv av då till exempel geometriska former som du tycker om? Jag har börjat på sista tiden att spara ner bilder genom mapp på datorn på olika mönster. Nu är jag plötsligt har jag fått upp ögonen för dem, det dyker upp för mig på alla möjliga ställen. Så nu har jag börjat, men det är inte någonting som jag har gjort länge. Utan det är någonting som har börjat hända nu när jag börjar dra i tråden. Liksom. Så men, i princip så är det alltså materialet som du bestämmer och sen bildytan storlek, det är det du har med för andra börjar. Ja, exakt. Eller, ja, och då ifall jag har en grundering som på något sätt sätter, som jag inte kan komma ifrån när jag har gjort den, till exempel det här mönstret. Det är typat och typat det. Men det är inte alltid jag tror. Så annars blir det storlek av materialet. Och det här är olja på MDF. Ja, exakt. Är det den bästa kombinationen? Nej, jag tycker det. Du jobbar ibland, men för mig så är gurkan lite för känslig. Jag kan inte vara så hårdare som jag egentligen är. Men MDF tål mycket mer. Jag gillar att jag kan trycka hur mycket som helst, jag kan gå på det, jag kan vara vad som helst. Den tål allting. En duk, det kan inte så mycket mot väck som är förstörd. Jag tycker det är jobbigt att inte kunna vara precis. Ifall jag är förbannad, då vill jag kunna liksom
gå på ganska hårt utan att för den saken skulle förstöra målningen. Och MDF har den att tåla så mycket. Så jag också är det här stumma, gillar att räkna grängen i hela tiden där och där. Och det jag tycker jag är jobbigt med att den här är platt som du sa. Hur vet du att en målning är platt? Att ibland är det lurigt. Kan du lura fram själv såhär, nu är det klart. Och sen går det lite tid och det börjar liksom, det liksom skaver lite. Jag är inte så nöjd när jag kollar på den. Jag känner att den är inte riktigt, jag vill ha den här känslan av tillfredsställelse, sån där utandning, såhär yes, där sitter den. Och ibland så, när det väl kommer till utan så, får jag den känslan efter lite tag, så man inte håller i sig den här initiala känslan, nu är den färdig. Kan jag komma tillbaka en vecka senare? Och det, plötsligt så är det obekvämt. Och då så ibland så måste jag fortsätta och åka lite med upp. Det blir alltid väldigt jobbigt att göra det. Jag liksom, åh, jag hade fel, men jag var inte klar. Det är bara att fortsätta. Så det händer. Men vad tror du bottnar i den här känslan eller övertygelsen när du väl sitter? Ja, det är ju ofta att jag inte ser, jag brukar tänka att jag inte behöver inte mitt öga ska haka upp sig någonstans. Mm. Så jag vill ha, jag vill kunna se hela målningen och få den här känslan av tillfredsställelse att den liksom kliar blicken och ska vara på yes! Och den känslan är ganska, ja, det är ganska speciellt. Och det kan komma ganska snabbt också, så det gäller att lita på den känslan också. Att våga säga, ibland kan jag tycka att det gått lite för fort. Och jag säger, verkligen för fort. Really för att gå så fort. Och då och så kan jag vara sönder den ifall jag fortsätter ändå, för jag är samlad. Så jag, för mig är det viktigt att våga lita på den här känslan. Men det är svårt. Och det är svårt att veta exakt vad bottnar i, det är oklart helt enkelt. Och tillit, vad tror du den bottnar i? Ja, det är svårt. Jag tror den bottnar i att alla målningar är sett, tänker jag. Och den banken av bilder som gör att när jag känner mig förvånad eller när jag får den här tillfredsställda känslan av att se på någonting, då betyder det att jag har sett, det är någonting nytt i den här, det är någonting som funkar i den här. Och den, eller så är jag utbildad nu i 7 år, det är liksom, jag också har, jag litar på mitt omdöme om jag säger att nu sitter jag och tänker att du gör det. Det finns kunskap. Ja, exakt. Men det tycker du fortfarande student. Ja. Och du har givetvis tillgång till att experimentera med olika tekniker, du skulle kunna som gör att det tilltar i så fall. Jag tror att måleriet har fortsatt att fungera för mig därför att det är en sån direkt, det är ett så himla direkt medium som speglar mig själv så på ett tydligt sätt. Jag kan se min egen process så tydligt i måleriet. Ifall jag har massa förväntningar, ifall jag håller på att greja för mycket, då syns det direkt. Och det, jag kan inte fejka. Jag måste vara uppriktigt tom, uppriktigt ha den här känslan av att koncentrera, avslappnad läge. Och det gillar jag, att jag inte kan komma förbi det. Jag kan inte hålla på, jag måste vara ärlig och uppriktig med målet. Det är också det jag är intresserad av, därför har jag kommit på taget att kunna se min egen process, se mig själv och se och komma över själv det ju också. Men ibland så vill jag bara göra en jävla bra målning och det är det sämsta utgångsläget. Då är jag helt låst. Och det är något som begär efter att vara bra konstnär. Och det är det största hindret. Och det blir liksom någon slags hinderbana med mig själv att försöka vara ärlig, öppen och sårbar och säga nu kör vi, det får bara ske vad som sker. Och när jag kommer dit kan jag hända helt sjuka grejer, fantastiska. Jag blir jätteöverraskad, kan jag ens göra det här? Men jag måste
kom göra den här lådan, för jag måste verkligen vara ärlig. Och det tycker jag är häftigt med måleriet, att jag kan vara det. Och jag, men vet ni, jag tror att det funkar på samma sätt för andra med deras medium. Så jag tror inte att egentligen att man måste vara målare. Men för mig så har måleriet varit det mediet där jag kan se mig själv troligast. Och det är därför blir det intressant. Och jag har ju liksom gjort tidigare, i den här datorn så gjorde jag ju strukturer och gjort andra uttryck liksom. Men måleriet, det kommer alltid tillbaka till det där det där kan jag liksom undersöka min process bäst. Så i princip så har du alltid målat? Ja, det har jag. Jag gick på Pärn och sådär målade hela tiden. Sen på konstverket också, och i London gick det nästan inte måla. Jag var där för att utbyta. Och det är fruktansvärt dåligt att måla så då gör jag en broms. Det var jättekul. Men sen kom jag tillbaka och sa att det är klart att målar det. Det är det jag gör. Så att jag i stort sett har jag allt målat. Och nu läser du på konstverk. Mm. Var det ett givet val av lärosäte? Nej, eller jo, på ett sätt. Jag, när jag kom in även i Österrike i Wien, när jag skulle börja på kandidaten, det var inte ett så himla lätt val. För såklart, kontinenten, konstskolan i Wien, det klart jag lockade. Men samtidigt så kände jag att jag ska ju, jag vill ju verka i Sverige. Och jag vill, det är väldigt svårt att, så det kommer långt, det blir lättare för mig att vara kvinna och konstnär i Stockholm än vad det skulle vara i Wien. Det är en tråkig verklighet. Så jag kände, vad är mina förutsättningar bäst? Jo, det är i Stockholm. Och om jag vill vara här och leva här, då är det här jag ska gå i skolan. Så jag sa nej till Wien. Och jag tror också att det där handlar om ju, där kom jag in i linjer, att de har linjer med väldigt mer uppdelningar som är väldigt specifika. Jag kom in på abstrakt måleri. Det var ju väldigt lockande att vara bland andra lika liksom. Men samtidigt så tror jag också konstfack för mycket mindre klass, bara fri konst. Det är ju också, jag ville också egentligen väldigt bra att möta konstnärsmål på andra medium och diskutera konst över liksom de gränserna. Det kan bli så himla nära konst. Så jag tror att det var, jag tror att det var rätt beslut att gå på konstverk. Men precis som du sa tidigare, och som så många andra konsthögskoleelever, så har vi ju läst förberedande konstskola och du har läst en kandidat, du läser en magister. Hur skulle du beskriva att det är att ta sig an en konst? Ja, det viktigaste tror jag som har varit för mig och vad jag har sett andra jobba med är det här med att ha en egen motor. Det är ingen som står och applåderar att det ena kommer. Du ska bara göra det för att du måste eller för att du vill. Det finns inte, det kan inte finnas någon annan anledning än att du jobbar med konst. Och du håller på med det intressanta att det är där och går dit och jobbar. Och jag fick hitta det, hitta den, det som man verkligen är intresserad av på riktigt. Och det spelar ingenting annat för en roll än just att undersöka den här grejen. Jag tror att det är det som är, hittar man det, då är det inget svårt att gå på konstskolan. För då utbildar man sig själv. Man går där, man står och jobbar där, man tar samtal med andra studenter, med professorer. Det är bra, men på något sätt så är det den här, det är dina undersökningar som står i centrum. Och om man inte har det, om man inte riktigt hittar var det är man är, då tror jag att det är väldigt jobbigt, i alla fall har jag förstått. För då är det inte så självklart vad man ska göra där. Då gäller det att hitta det där, och så kan man hitta det under utbildning. Yes, nu, det är det här som blir. Men för mig så, jag hade redan det där när jag, efter Pärnbrys, så var det som att jag var liksom på spår att det spelade ingen roll liksom ifall vem, jag körde liksom, och det gjorde det ganska, att det för mig inte var så svårt. Men jag tror att det är det som är nyckeln. Och nästa år då, 2021, så kommer du utexamineras med en magisterexamen i fri konst. Ja. Hur drömmer du om att en vanlig dag ska
sanningen är att jag kommer inte se exakt likadan ut som nu. För att jag har min ateljé i Konstfack. Jag har ateljé på skolan. Så jag... Det kommer nog vara ganska samma om jag ska vara ärlig. Men berätta, hur är det en vanlig dag? En vanlig dag, så jag tar ju ungefär en kilo ner på den här farmen. Så en vanlig dag så... Antingen så... Kanske gå till frukosttränaren kan jag göra. Du gör det. Jag kan även gå efter. När akron händer, det är lite olika beroende på vilket veckodag det är. Men ofta så går jag upp. Jag tar min lilla promenad till ateljén. Och där står jag. På mitt. Ibland så går det inte att jobba. Då gör jag inte det. Jag försöker vara väldigt så snäll. Att jag pressar inte igenom någonting. Händer inte så händer det inte. Det är fine. Så tar jag en lunchpromenad också. Det har jag lärt mig under corona. Att det är viktigt att gå ut. Det gör faktiskt passur. Det är riktigt jobbigt att gå ut och lunch varje dag. Men det ger ändå någonting för att ha sett människor. Jag tycker det är Icon-filmen på kommunen. Men en av de kommunerna som Icon fyller är det här att jag blir plötsligt. För jag står själv hela dagen. Och sen om jag på eftermiddagen går till Dojo. Då träffar jag en massa människor där. Där det är människor jag gillar jättemycket. Människor jag inte gillar så mycket. Vi håller på att träna tillsammans. Det går bra, det går dåligt. Ibland är det fantastiskt. Den kontakten har blivit, det är där som jag har mina vanliga hur i läget relationer. Så det är väldigt viktigt för mig. Ja, och sen så efter det så är det dag slut. Då är jag slut. Då lägger jag soffan. Jag kommer hem. Har du funderat på att skaffa hund? Det har jag. Den kommer. Hunden kommer, ja, i mitten på december ifall allt vill. Ja, men om vi ska blicka lite framåt då, har du några utställningar eller några projekt på gång som du kan berätta om? Jo, i slutet på februari så öppnar en duo-utställning med mig och Isæus-Berlin på första år. Det håller jag på med nu. Det är väldigt speciellt, det är ett vackra rum, men som är väldigt... den har en väldigt speciell karaktär, för den är väldigt närvarande hela tiden. Så jag har haft de här rummen i åtanke samtidigt som jag haft Ines verk i åtanke. Så det har varit väldigt speciellt att